Restaurant Sevilla. Kan du titta i kameran? Hej! Så ska vi ta med det. Det är faktiskt... Detta är... Vad är det du har bakom dig? Va? Toblerone-toppen. Sir Mats. Sir Mats, ja. Ja, det är sluta att snacka. Kom upp här, det ska någon säga något där. Jag säger något? Ja. Sitter vi liften upp till toppen. Nu får vi ett jättelångt. Vattenhålen. Det kommer bli en hel film om när du pratar, Pelle. Ja. Det kommer bli en hel film om när du pratar. Vi säger samma sak i tiden. Det går svårt annars. Vill du ha det klart att åka nu? Ja. Och nu är vi i Schweiz och åker skidor. Ja, ja. Mm. Ja, och nu är vi i Italien. Vi kollar hur den är uppe. Helikopter. Ja, visst är det. Det är gött att det inte är så mycket folk på den i alla fall. Ja. Så man kan ändå åka lite. Det är kallt det här då, va? Mattehorn igen. Ja, Mattehorn. Mattehorn bakom ryggen. Är det Toblerone-berget? Ja. Det är det vi ser från oss med, fast... Det är lite snyggare. Detta var lite bättre. Oj! Oj! Nu är stannar jag på dem. Där. Ja. Det var varmt, sa jag. Vad sa du? Matsa-liften. Thank you.
jag själv med byn här. Det gör man om man spinner. Ja, det gör man om man spinner bil kan man kika på det. Där nere är det hög. Var det för mat? Eller? Ellen? Ellen! Jag med Olle! Kör en lite snygga svängar nu, Ellen. Staven. Och så bred du kroppen neråt. Inte ploga nu, kom igen. Och så bred du kroppen neråt. Finish. Mm-hmm.
Nej. Jag kan wait. Ja, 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 no problem. Vadå? Jag vet inte vad mina solglasögon är. Filmar nu. Everybody loves it. Yeah. I, in 8 years, you are the second one. I think they don't love that. No problem, you see, we change the number. Hello, yes, yes. That's a lot. Och det är det, istället för att vara tvärtom. Ja, visst. Det är väl glest med folk. Ja, visst är det. Ja, det blir med folk idag. Ja. Men det är måndag idag, va? Eller vad är det? Ja. Ja. Men båtloven är slut. Ellen! Båtloven är slut och... Jag tappar den. Vad skulle du gjort så här? Här tillbringar herrarna för sin semester. De säger att de är på skidsemester. Nej, man kan, det här är inget ljud, va? Nej. Är det? Ja. Vi tycker att Ellen vill åka skid hela tiden. Hur går man? Men jag vill inte att vi ska filma mig. Jag fattar. Vilken... Titta vad vackert det är här. Man har filmat där redan. Ja. Och jag har varit högre upp än det. Jag har varit högst upp idag. Tryck till på den där. Inga hårt. Hej.